6. Så här för halsen så man har CP med halsen. Mm. Men en karta med fen, det är väl rekommenderat. Lägsta dos. Det tar du bara för att komma upp på morgonen. Mm, Ola, du är hård, men du har sitt pris. Fish will fry. Mamma. Revenge for all time. Jag såg på det. Jag tänkte, jag mäter det. I can do it. Ola, kom hit, fixa tant. Klart, långt klart. Jag killar det alltså.
Now I know tricks is something, motherfucker.
Yes. Jag vill inte bli träffad av en ultra. Nej, jag gjorde den innan. Jag ville kasta den här doken. Och skulle göra någonting annat så var det safe. För då tänkte jag, då kör upp den och du hoppar. Eller står du kvar så blir du träffad. Intressant av din bror. And Jojo. Slags lokalen. Vad? Små på den här. Träffade du igår?